Okej, tack mina herrar. Hur vet vi att vi är så att säga out in the air, on air, i luften? Vet någon det? Janne, har sändningen börjat? Sändningen har börjat. Då säger vi god morgon och välkomna till er som följer oss via Zoom. Vi befinner oss på Biograns Sveavägen i Stockholm och här har en handfull journalister samlats. Detta är ju förstås medvetet på grund av coronasituationen. Jag heter Pekka Heino och jag har återigen fått äran att vara samtalsledare. Den här visningen av höstens biopremiärer, svenska biopremiärer, arrangeras i vanlig ordning av Svenska Filminstitutet och i vanlig ordning i samarbete med film- och tv-producenterna. Och denna gång också tillsammans med Folkets Hus och Parker, så vi säger extra välkommen till biografägare runt om i landet. Och som sagt, vi är på Biograns Sveavägen, en av de få biografer som hållit öppet under hela pandemin, vilket bland andra jag är väldigt tacksam för jag har varit här och sett några filmer. Då har det varit glest i salongen, men ändå, det har varit öppet och film är ju bäst på bio, eller hur? Innan vi ger oss i kast med de 25 filmerna vi ska beta av idag så går ordet till Filminstitutets vd, Anna Serner. Hej och välkomna till Filminstitutets märkligaste höstpresentation någonsin som vi gör tillsammans med film- och tv-producenterna. Ja, här står jag. Där sitter ni väldigt många av er framför en skärm på en Filminstitutets YouTube-kanal. Och sen så är det några få utvalda som är på plats på biografen Grand på Sveavägen. Grattis till er som får vara där. Ni är antingen filmteamet eller journalister. Och vi är alla väldigt avundsjuka för vi vill också vara på plats. Och därmed vill jag också tacka Peter Fornstam och biografen Grand som låter oss vara hos er. Men jag vill också tacka alla de biografer som har haft öppet under hela coronatiden. Där biografägarna själva har kablat upp ärmarna, tagit biljetter, plockat disk eller vad man nu har gjort för någonting för att kunna hålla sin biograf öppen. Jag tror det är en otroligt symboliskt viktig fråga att fler biografer i hela Sverige öppnar. Därför det visar på ett öppnare samhälle där vi försöker återgå till det normala. Det nya normala kanske man ska säga, som bygger på väldigt mycket ansvarstagande från arrangörsledet. Och jag vet att Kulturdepartementet har varit väldigt imponerad av hur biografägarna har lagt ner så mycket tankemöda och resurser på att göra just publiken trygg i att man kan gå på bio utan att bli smittad. Så jag tror att vi har er att tacka väldigt mycket för förslaget om ett höjt tak till 500. Naturligtvis var det väldigt glädjande också att regeringen vill satsa 1,5 miljarder till kulturen. Frågan är under förhandling. Vi vet ju inte riktigt än vad som kommer hända. Men jag tycker ändå signalerna från de andra partierna inte handlar om att man inte förstår vikten av att vi har kultur i vårt samhälle och att publiken faktiskt ska få kultur. Vi vet inte hur mycket Filminstitutet får, om det blir några pengar. Men vi har ändå gott hopp. Jag kommer idag inte gå in någonting på filmerna som ni kommer få se. Men jag vill ändå lyfta Nathan Grossmans dokumentär om Greta Thunberg som får sin världspremiär i Sala Grande på Lido under Venedigs filmfestival. Och sen om några veckor far vidare till Nordamerika och får sin premiär i Toronto. Att svensk film fortfarande tar för sig internationellt är naturligtvis superviktigt. Och ett stort grattis till er i teamet. Vi önskar alla att vi kunde få vara med er på plats på biograferna i Italien och Kanada. Vi som inte har rest på länge. Men nu ska ni alldeles strax få ett smakprov på höstens premiärer. Och jag vill redan innan säga att jämställdheten den här gången, premiäromgången, inte är vad jag hade önskat. Och det visar på att vi måste fortsätta den här dialogen tillsammans. Det har skett mycket utveckling, men no 50-50 by 2020 har vi faktiskt inte uppnått. Och inte heller ser vi en ökad inkludering bakom kameran.
Vi kan inte släppa den här frågan. Det är alltid så i ekonomisk kris att man gärna vill liksom gå tillbaka och göra vad man alltid har gjort. Det är inte det som skapar kvalitet och det är inte det som skapar utveckling. Jag ser fram emot fortsatta samtal. Man kan ha fler idéer igång samtidigt. Black Lives Matter-rörelsen fick ju faktiskt ett enormt stort genomslag under en tid där corona och bara att överleva var det som tog upp allt utrymme. Vi kan alltså både göra film och samtidigt göra mer och bättre film. Och med det vill jag säga tack alla för alla dialoger vi har haft under den här perioden. Och tack alla ni producenter, distributörer och alla andra som har lyckats slutföra era filmer. Så att vi har någonting att visa publiken i höst. Ni har mot alla odds klarat av det att få ihop det, slutföra, färdigställa. Och det är verkligen med blod, svett och tårar. Jag vet det. Tack snälla för det hårda arbete. Och nu, över till filmerna. Nej, inte riktigt, Anna. Du får hänga dig lite. Jag förstår att du är otålig. Men vi måste ju låta den andra arrangören för den här höstvisningen också komma till tals. Film- och tv-producenterna, välkommen upp på scen. Eva Hamilton. Hej, den här jättekonstiga tiden, men ändå lite häftigt. Det går att göra så här också. Och det är ganska, det är väl fungerande. Det är rätt många saker som man har kunnat göra på andra sätt har visat sig. Så det kommer ju inte bli likadant när detta någon gång går över. Men för filmproducenterna, tv-producenterna, så har det här varit och är framförallt nu kanske ännu högre grad en rätt jobbig och tung tid. För somliga har ju hela inkomsten försvunnit. En nedlagd produktion, ibland bolagets enda produktion. Frilansarna och den här branschen består ju väldigt högre och frilansarna har drabbats extra hårt. Igår kontaktades jag av en skicklig, erfaren, uppskattad, normalt väldigt anlitad filmarbetare. Och han sa, jag har körkort, jag har bil, jag kan bära. Jag har barn att försörja. Vet du någonstans där jag skulle kunna rycka in? Och det handlar om alltså att den specialitet, kunskap han har, är inte efterfrågad just nu. Viss tv- och filmproduktion har ju faktiskt hållits igång under hela våren och nu under sommaren. Mycket, dels tack vare att Sverige som ett av de få länderna har hållit öppet. Och det har liksom manifesterat sig så konstigt så att en del av våra reklambyråmedlemmar har blivit kontaktade av kollegor utomlands som har bett att få spela in här i Sverige för det har varit möjligt. Att det har hållits igång har ju handlat väldigt mycket om uppfinningsrikedom, kreativitet, flexibilitet både från beställarna men framförallt på själva inspelningarna. Det har varit, man tar tempen varje gång innan det börjar, man har skilda inspelningar. Vi har ju ett exempel här med som är hela produktionsapparaten är helt inställd för att klara väldigt separata scener där regissören sitter själv liksom och tittar på sin skärm. Men det här vi film- och tv-producenterna gjorde tillsammans med Teaterförbundet och med medieföretagen riktlinjer för hur man coronasäkrar inspelningar som togs väl emot och kunde användas som någon sorts grundläggande mall och sen har var och en tror jag pusslat på sina respektive kanter enligt de förutsättningar som funnits. Läget i branschen är dock allvarligt och det blir nu värre därför att under våren så låg ju ett antal beställningar, det låg ett antal planerade inspelningar som då kunde sättas igång och slutföras. Nu börjar orderböckerna bli ganska tomma på de flesta håll. Och effekten kommer nu att börja visa sig senhösten och framförallt finns det en väldigt stor oro för våren 21 som ju brukar börja beställas nu, inte minst på tv-sidan, på dramasidan brukar det vara planeringarna var igång redan för länge sedan. Det här är vad som jag hör från våra medlemmar just nu, att vi har nog ändå klarat våren bättre än vad vi trodde, men vad kommer härnäst? Jag träffade kulturministern förra veckan. Vi var ett litet gäng, TV4, SVT, Film i Väst och jag som var bjudna. Och vi hade nästan identisk analys, både på vad som krävs och vad som har förevarit. För de regeringens generella stödåtgärder som
har inte alls anpassats för film och tv. Och det må vara mycket begärt, för det är många branscher som är drabbade. Men det är frapperande hur vi har fallit mellan stolarna. Vi har väldigt få fast anställda, så det här med permitteringsstöd hjälper inte. Det är projekt. Det är väldigt svårt att beräkna hur mycket inkomst, hur mycket omsättning som har försvunnit. Och dessutom var den baserad på mars och april. Och mars och april, då rullade ju de flesta produktioner ändå på som det var beställt. Det här med hyresnedsättning rör knappast oss överhuvudtaget. Utan vad som nu behövs är ju framför allt en generell åtgärd som handlar om stöd till enskilda företagare. Den tror jag är på gång. Sen återkommer jag, det är några andra saker som vi fyra som träffade kulturministern var rörande eniga om att vi skulle behöva. Men varför det har fallit så mellan stolarna, det är att vi är ju en projektstyrd bransch. Och det finns liksom inget sätt att riktigt mäta exakt hur stor del av omsättningen som försvunnit. Vi har låga marginaler redan före pandemin och nu med uppskjutna inspelningar med de här säkringarna, coronasäkringarna, så blir det extra kostnader. Och den marginal som fanns har nu helt försvunnit i form av fördyrningar. Vissa bolag har fått sin enda produktion nedlagd. Alla bolag har nog erfarit några produktioner nedlagda. Uppskjutna produktioner blir allmänt dyrare. Det är också svårt att hitta slottar för att då återanställa precis den skådespelaren eller den personen som skulle behövas. Och det går sällan att höja priset i efterhand och komma tillbaka och säga hörni, det här blev 20% dyrare än vad vi fick vara utlovade. Vi ser ju också att beskeden för att beställa från beställarna, eller både tv-kanaler och andra, antingen uteblir eller fördröjs. Och då ställs våra bolag inför frågan, ska vi behålla personal för att kunna komma igång riktigt snabbt när det vänder eller när proppen går ur? Eller ska vi göra oss av med personal, vilket vi kanske blir tvungna att göra? Vi har också en osäkerhet för alla de filmproduktioner framförallt som planeras utomlands. Det är de här besöksreglerna ändras hela tiden och en del har flyttat hem och det tackar vi för, men sen har de i nästa läge flyttat ut delar igen. Det har varit väldigt fram och tillbaka. Och sen slutligen, och där vi befinner oss på Grand, och precis tack Peter Fornstam för det här, men biograf, hur kommer det gå nu i biografhösten? Även om det blir en regel på kanske 500 personer så ska det vara en meters lucka. Hur många biografer behövs för att visa samma film för lika stor publik som tidigare? Och dessutom är det ett liksom kösystem av uppskjutna premiärer från i våras som nu ska ut och visas. Vi hörde här hur filmerna har kommit och gått ur produktionskatalogen eller i vår fina katalog som vi brukar få, och till slut var det inte möjligt att göra en katalog. Så osäkert är läget. Filminstitutet har varit flexibla. De har förlängt tidsgränser och återbetalningsfrihet. Man har utökat lanserings- och utvecklingsstöd, produktionsstöd, särskilt kontinuitetsstöd. Och det är jättebra. Det gick fort där. Det var en väldigt proffsig, tycker jag, hantering från Filminstitutets sida. Men det gäller att komma ihåg att det är med befintliga pengar. Det är inte nya pengar Filminstitutet har fått, utan det är inom de gamla vanliga ramarna som man alltså dragit in på andra grejer. Allt det här berättade vi för Amanda Lind, i den mån hon inte redan visste det. Och en självklar grej och ganska enkel sak, och som jag hoppas kommer, det är ju ändå mer pengar till SFI det här året, coronapengar helt enkelt. Men det hjälper ju inte tv-sidan, det hjälper filmsidan. Mer stöd till enskilda företag, eller stöd till enskilda företagare, hoppas jag också kommer, men det har vi fortfarande inte sett. Och det är kanske märkligt att det inte har kommit efter ett halvår. Fortfarande finns det inget stödsystem för enskilda företagare som kanske blir hårdast drabbat av de här grejerna. Och så känner vi oss lite tjatiga, men vi är återigen rörande överens i alla vi som håller på med film och tv. Produktionsrabatter, det vore en kickstart för den här branschen. Idag har vi, utöver att branschen har drabbats av alla de här svårigheterna, så har vi därtill en komparativ nackdel med hela Europa, som alla har dessa minst 25% rabatter som deras olika stater garanterar. Vi skrev, och det var vi i film- och tv-producenterna, det var distributörerna, regionala produktionscentra, det var teaterförbundet och det var distributörerna.
Vi skrev tillsammans ett öppet brev till regeringen, och då är det flera departement, inte bara kultur det handlar om, det handlar om framför allt om näringsdepartementet. Och vårt intryck är att näring och kultur, bägge, slåss hårt för produktionsincitament, och det är roligt att också näring gör det. Men att finansen tvekar att införa en ny stödform i dessa coronatider. Det är där jag tror liksom hindret ligger. Men vi ser också att helt nya röster börjar plädera för den här typen av produktionsrabatt. Det kommer debattartiklar från håll där vi inte hade förväntat oss. Och det vi hör nya politiker som normalt inte engagerar sig i de här frågorna som börjar prata för det. Så det gäller nu att hålla i. För att i ett läge när vår bransch i allt högre grad flyttar produktionen utomlands. I ett läge när publiken sviker den svenska filmen. Så kan inte jag se att detta, den här stolta filmnation ska låta det hända. Dessutom en näring som ger arbete inte bara för filmarbetare och tv-arbetare utan för allt från lastbilsförare till restauratörer till hotell i landsbygden. Jag menar, det är så många olika yrkesgrupper, snickare, som är beroende av den här branschen. Vi kan inte bara låta den flytta ut till Ungern, Tjeckien, Baltikum. Till och med SVT börjar nu förlägga sina inspelningar till Finland, som i naturligtvis har produktionsrabatt. Det är inte möjligt. Så jag hoppas, det gäller att stå i nu och hålla i och fortsätta driva åtminstone produktionsrabatt och på kort sikt mera pengar till SFI som kommer att hjälpa filmen. Tack ska ni ha.